Vill man ha en igelkott i kaffet ska man boka bord i Tokyo, där man precis har fått ett nytt tillskott till alla nudelbarer. Igelkottscaféet Harry hyr ut igelkottar som fikasällskap till hugade djurvänner och nyfikna turister. Namnet är en ordlek på det japanska ordet för nål, Harry. And all the hedgehogs are friendly even though some of them might spike you. Det finns cirka 30 olika igelkottsraser att välja på. En timme kostar 75 kronor på vardagar och 100 kronor på helger. Sådana här djurcaféer är inte ovanliga i Tokyo. Det finns redan ställen som hyr ut katter, kaniner, ugglor, duvhökar och till och med ormar till den som vill ha annorlunda sällskap i tepausen.